Då är det vittnesför med Lennart Lilja åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Ja, Lennart, som jag förstår det så är du engagerad i Karlskrona Jolleklubb. Ja. Är det riktigt? Ja. Har du träffat den tilltalade Anatoli genom den här Jolleklubben? Ja. Det har du. Hur har er relation sett ut under de senaste åren? Ja, relationen är... Han var ju med i styrelsen. Mm. Och vi träffades ju där då på styrelsemöten och sådana möten. Och jag vet, jag hade väl ingen relation så. Nej, till. Ni har varit bekanta genom den här Jolleklubben då. Ja. Okej. Och du har sålt en båt till Anatoli, är det riktigt? Ja. När skedde den här försäljningen? Den skedde den 24 juni 2020. Vill du berätta lite kort hur den här försäljningen gick till? Ja, det var ju så. Vi hade ju träffats på stan och han framförde ett önskemål att han gärna skulle vilja köpa den. Och efter några dagars grundande så kom vi fram till, jag och min fru, att det vore ju en bra idé, för att det är ju mycket jobb med den och Anton skulle renovera den och det skulle vara... Den skulle bli jättefin. Och vi hade ju till exempel 2019 varit ute en gång med den under hela sommaren. Så att vi tänkte att det var väl bra. Och den blev omhändertagen. Och sa han det då i samband med det här köpet att han skulle renovera båten? Ja. Vad betalade han för den? Han betalade 1 000 kronor kontant. Kan du säga någonting om vilket skick båten var i? Ja, den var ju, det var ju en del trä. Själva båten var ju, skrovet var ju plast, men träet var ju dåligt. Båten är ju över 40 år gammal, så den hade börjat att ge sig. Speciellt däcket och det som var där, det var mycket dåligt skick. Och vad ingick i det här köpet? Det ingick, jag läser ju kvittot här. Det ingick själva båten och det ingick mast, segel, verktyg, båttillbehör, en presenning och flytvästar samt vätskor till båten. Och när du säger verktyg, då undrar jag, ingick skyfflar eller någon yxa? Nej. Det gjorde det inte? Nej. Nej, okej. Hade Anatoli någon med sig när den här båten köptes? Ja, han hade Mikael med sig. Det var mycket grejer som tog plats, så att lastade in det som inte behövdes direkt i läggas i båten, utan det var ju flytvästar, det var sjökort och det var lite allt möjligt. Då i samband med det här köpet kördes båten hem direkt? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, det var en onsdag när den såldes och jag hade ju sagt till Anton att han kunde ha båten där på den bryggplatsen jag hade. Ja, hela året egentligen. Men han ville ha hem den, så att någon gång under helgen då som följde så körde han hem båten. Minns du om han hade någon med sig då när han körde hem båten? Nej, jag var inte där då. Nej, okej. Okay. Du var inte på plats då? Nej. Nej. Då har jag inte fler frågor till dig, tack. Ja. Ja, tack. Jag är lika artig som du är. Titta på den som pratar. Är det så, när du svarar så får du väldigt gärna titta rakt fram. Ja. Du sa att Anatoli var med i styrelsen. Ja. Hade han någon speciell post eller ansvarsområde i styrelsen? Ja, det var ju det här med ungdomsseglingar och sådant. Och han var VOF-ansvarig. Det måste man ju ha, post- och telestyrelsen. Och han var även hand om säkerheten vid seglingarna med ungdomarna. Var det någonting som du reagerade på vad gäller styrelsearbetet eller hans agerande? Nej, inte i styrelsen. Ja, det var ju
lite tjafs om hur många vagnar vi skulle ha på området på sommarna. Mm. Men det är fortfarande oförändrat så. Mm. Kommer du ihåg, du hördes ju av polisen 3 augusti förra året, det är ett tag sedan. Ja. Kommer du ihåg att du berättade någonting om säkerheten och säkerhetsansvar eller liknande? Ja, Anton var ju det, men han hade väl fått för sig att han var ansvarig för all säkerhet. Men det förklarade ju ordförande att det var han inte, utan det var ordförande som var ansvarig för alltihopa, så att säga. Men Anton var det för seglingen med ungdomarna. Ja. Inträffade några incidenter på styrelsemöten? Nej, det var väl då om de här vagnarna och så här vidare att ordförande tyckte väl att han hittade på saker och ting om att kommunen skulle göra någonting om vi hade vagnar där. När ordföranden tog upp det här med säkerhetsansvarig och att han tog på sig för stort ansvar, kom du ihåg hur du uttryckte det då angående Anatolis reaktion? Nej, jag vid det tillfället så sa jag väl ingenting, utan det var ordförande som förklarade att det var ordförande som var säkerhetsansvarig för i klubben. Mm. Och du kommer inte ihåg idag hur du uppfattade reaktionen? Nej, Anton han tog åt sig detta och bad om ursäkt. Hur är hans humör? Ja, jag har inte sett han har några utbrott, men jag har ju hört berättas om andra som i klubben som blivit utsatta för det. Vad berättar de då? Ja, att det kan vara hårda ord och att han kanske gör någon dum sak kanske. Mm. Jag tänker i det här förhöret den 3 augusti, det fjärde stycket, så använder du ordet kränkt. Ja, jag tror att Anton uppfattade sig så. Han blev tillrättavisad. Tillrättavisad och blev kränkt? Ja. Ja, tack. Du berättade också om att något styrelsemöte skrikit i affekt. Ja, det var väl om det här med vagnar och andra saker. Och att för de hävdade att vi... att kommunen kommer att höja arrendet väsentligt om vi håller på med att ha vagnar på sommaren, men de syns ju inte utifrån. Tack så du. Ja, tack. Hejsan. Jo, jag tänkte fråga lite om skicket på båten. Du fick en fråga från åklagaren. Ja. Som jag förstår ditt svar så var det ett ganska dåligt skick på båten. Är det korrekt uppfattat? Ja, en del av träet var ju det. Mm. I övrigt så var den ju hyfsad. Alltså det gick ju att gå på däcket och det gick att göra allting. Men jag hade ju fått laga det lite. Du har fått laga den en del. Var det liksom ett... Ja, det var spanten under som håller uppe däcket. Ja. Eller det hade... Något var ruttet där och något hade brustit. Du, hur gammal var båten? Ja, jag gissar att själva båten är byggd 76 och att motorn var från 78 har jag fått för mig. Mm. Jag har hört berättas det. Ja, jag tror att det är det du säger till polisen också. Hade du problem ofta att den gick sönder, den här båten? Ja, det hände ju ibland att... motorn stannade eller någonting sånt där. Mm. Och ofta så var det ju skit i bränslesystemet.
Var det så att du inte riktigt litade på båten om du skulle ge ut med den? Ja, de sista, ska vi säga, fem år har jag inte riktigt litat på den, för att så vi åkte ju mycket då, i alla fall 2018. Och då höll vi oss, så att säga, inomskärs, så att man kunde paddla till bebodda trakter. Mm, jag förstår. Då har inte jag fler frågor, tack. Då har jag en ytterligare fråga då. På kvittot så står det att någonting om att du har rätt att låna båten en gång om året. Ja, jag var rädd att jag skulle få abstinensbesvär. Ja. Innebär det att du var inte rädd på något sätt för att åka ut med den här båten? Nej, alltså inomskär så vill jag inte åka ut till angöringen eller någonting med den. Men vi brukar hållas här inne, kanske inte, ja, åka runt Hästö och Vemmö och Trossö och sådana där utflykter lite. Mm. Så det var inte i sämre skick än att man kunde åka inomskärs? Nej, det var det inte, utan den gick ju bra ibland, men ibland så kunde det hända saker. Mm. Tack.